Hallå. Hejsan, Lars heter jag. Jag har ett missat samtal från det här numret. Jo, jag är läsare till din... Jag heter Johan och jag är läsare till din artikel här om IS och svenska regeringen. Och ja, just det. Då bara undrade jag, varför är det så här egentligen? För som jag uppfattar det så finns det lagutrymme både för det ena och det andra. Så det finns både lagutrymme för att fängsla IS-terrorister i Sverige och låta dem gå fria. Har jag förstått det rätt eller? Alltså vi har ju bestämt att vi inte då kan kriminalisera deltagande i terrororganisation. Och det, medan man gör det i andra länder då, då menar man att det skulle hamna i strid med grundlagen. Det är ju liksom så det är inte så att man aktivt har sagt att det ska vara fritt fram att tillhöra IS, utan man hittar liksom ingen möjlig väg för att kriminalisera det. Men det är det väl i och för sig då, om man säger att, alltså att det är fritt fram. Det är väl de signalerna man skickar, även om man inte säger det rakt ut. Efter att ha läst din artikel så är det frågan, är Sverige en så att säga, rekreationsplats för IS-krigare? Ja, det är en relevant fråga. Och då är frågan, är alltså Socialdemokraterna då som inte tar i den här frågan, då är de ju allierade med IS. Ja, man har inte velat i alla fall utmana den. Just på det här sättet genom lagen då, det kan man ju säga. För Sverige har ju tidigare en tradition av till exempel de här egyptensvenskarna och så. Sverige har ju varit ganska lämnat ut folk till andra länder och sådär för att de ska straffas och så att Sverige har ju inte alltid haft en så här valhänta inställning. Ja, precis. Nej, men du vänder gärna till regeringen eller till de partier som jag ska säga inte väljer att göra något. Det är väl det. Okej. Säg det, tack. Tack så mycket.